Unibet, det enda spelbolag som tar med sport på allvar. Välkomna till MMA-panelen, säsongens sista MMA-panelen, och vi har ett fullspäckat program här idag. Vi har två stycken gäster i studion och jag börjar med att hälsa Alexander Gustafsson mycket välkommen. Trevligt att ha dig här. Tack så mycket. Grymt. Och Andreas Michael, a.k.a. Master Blaster. General. I studion, The General. Ja, hur är det läget? Bra? Bra, tack. Vi vinner så det går bra. Mm. Perfekt. Och det går riktigt bra för klubben. Mm. Bra framgångar. Vi tränar hårt så... Det är, tack gud, och allt går bra nu. Mm, grymt, grymt. Ja, Alex, äntligen, vi har väntat. Du skrev på pappret väldigt snabbt. Jones har halat ut på det, men nu är det påskrivet. Hur känns det att matchen blir av? Ja, det känns bra. Det är dags. Det är dags att kliva in i träningsläger och lägga fokus på John Jones här. Så att, det känns skitbra. Vad tror du grejen är med att han halade ut på att skriva på? Nej, jag tror bara att det var mycket med hans nya kontrakt där kanske. Jag vet faktiskt inte, jag har inte helt koll på det. Samtidigt så vet han ju också om att det är ingen bra match för honom. Det var ett krig sist och han vet att det kommer bli ett krig igen. Så att, jag menar, han vill gärna ha enkla, lätta matcher liksom. Så att, det har väl med det att göra lite också kanske. Jag har tittat ganska mycket på bilden på er två efter sjukhus, eller från sjukhusbesöket. Mm. Och det känns där som att den bilden kan vara lite tydlig på varför han kanske har hållit ut på det. Vad säger du om det, Andreas? Ja, man glömmer aldrig the beating han fick. Så det tror jag är anledningen varför det dröjde sig så mycket. För att han kunde inte gå till backstage. Så det... Kanske anledningen varför han vill inte gå igenom det igen. Han har gett två alternativ. Först vill han att du skulle möta Cormier, sen vill han möta Cormier själv. Tror du fortfarande att han hellre hade velat sett dig och Cormier mot varandra innan han tog den här matchen? Ja, helt hundra alltså. Det tror jag. Men jag utför ju det största hotet mot honom i våra division. Och... lite av det, mina styrkor där, det är lite hans akilleshäl. Så att det är en tuff match för honom och det är en jävligt tuff match för mig också. Det kommer bli en livsmatch det här. Så att så är det ju. Och sen DC, han är en stark motstånd och definitivt någonting man måste räkna med i vår division. Och jag vet att vi kommer mötas också. Så att vi alla kommer möta varandra till slut, så är det. Vad lärde ni er i första matchen? Vi börjar med dig så får du besvara samma fråga sen, Alex. Alltså jag lärde mig hur det känns att gå fem ronder. Och det var min första femrondare. Jag vet nu också att han blöder. Han är ingen maskin. Han är en människa liksom, precis som jag är. Och är han en människa då vet jag att jag kan slå honom. Det är intressant att du drar just den parallellen när han faktiskt klev in Not Quite Human. Och nu, du visade ju hela världen att han faktiskt var väldigt mänsklig. Vad säger du själv, Andreas, ur ett coachingperspektiv? Vad såg du i det första mötet mellan Alex och Jones? Ja, innan vi tävlade mot han. han gick igenom alla ganska lätt. Och alla gjorde han som en... sa att han var Superman. Så det var, du vet, man självklart det påverkar... en idrottare när alla säger like, this guy is not quite human, men sen när vi började tävla mot han i matchen, man förstår att han var like a human being just like anyone else, och from that fick vi veta hur duktiga vi är, hur duktiga vad våra topp nivå är och vilken nivå vi håller. Och den här gången så här, vi går in inte kaxig, men med självtroende att vi är bättre och vi kan vinna det här.
vi kan göra en upset, och det kommer inte vara en upset för att vi vann den första matchen och nu kommer vi bara bevisa det tydligare i den här matchen, den andra matchen. Tycker du fortfarande att ni plockade hem hela matchen? Tre av fem ronder, ja. Men he's a champion, så du måste vara tydlig med, ännu tydligare med din vinst. Du måste ta det från the champion. Så i den perspektiv kan jag förstå att vi förlorade. You know? För att du måste vinna tydligt mot en champion. Så vi kan stoppa han den här gången. Så vad var egentligen det otydliga då? Att det kanske inte blev ett det stopp? Var en jämnt, det var en jämnt... Du kan inte vinna en rond med en minut. Det är fyra minuter, han blev misshandlad. Eller det var Alex träffade med dubbelt så många slag i den fjärde rond. Och det var att han blev skakad. Men han undvikade Jones's finish-försök. You know? Så jag kan inte, man kan inte, för mig. Kanske jag har bias, jag ser det på. Men det har gjort nu. Så jag tycker vi vann tre av fem ronder. Och den här gången, let's not leave it to the judges' hands, som de säger. You know, vi har kapaciteten och vi kommer att visa det. Jag måste fråga, vilka tycker du Jones svagheter efter att du har sett matchen nu? Jag antar att du har sett den ganska många gånger. Vilka svagheter har du sett? Han är allround faktiskt. Han har bra allround. Han är en bra champion. Det har han visat så många år nu. Han är stark i allt han gör, tycker jag. Men vi är bättre. Vi är bättre, snabbare och starkare. Och det är därför vi var och större också. Alex, han är en bigger person. Och det är hans svaghet. Att han möter någon som är större och starkare. Och snabbare. Alex, jag måste fråga dig. Vad tycker du, vad kände du från första matchen vad gäller styrkor eller svagheter hos Jones? Var det någonting speciellt som du reagerade på? Jag tyckte inte han var så stark. Det är det första jag kommer på. Liksom, att jag var ju lite så här. Man var lite halvnojig för hans nedtagningar och sådär. Hans timing och den här biten. Och han gick på nedtagning och det slutade med att det var du som istället kastade ner honom på marken. Ja, kändes det? Ja, nej, det kändes riktigt bra. Det var lite en sån här wow-upplevelse under matchen för mig. För att jag i mitt huvud så liksom, det kommer att bli ett krig för mig att undvika att bli nedtagen. Och när han ändå gick på de här, det var inte så farligt som jag hade målat upp det i huvudet. Men det har sagt så. Det är ju någonting jag kommer definitivt träna på till nästa gång. Mm. Så att liksom, det är ju hans styrka. Men under matchen då kände jag liksom att det var lugnt. Inför returmötet, hur kommer ni lägga upp det här träningskampet? Det kan jag inte avslöja. Men vi kommer att träna hårt. Kommer ni vara här eller kommer ni vara på All Stars? Eller kommer vi kommer vara på All Stars och vi kommer att åka till USA Alliance. Så det är double power. Så det kommer vi göra. Vi kommer att åka på träningsläger på Road Warriors resa. Hur långt är det? Hur länge är ni där i Alliance? Vi kommer att vara mellan 10 till 8 veckor. Kommer du förändra någonting från förra gången vad gäller upplägget? Det måste vi utveckla hela tiden. Och även om han vann matchen. Om vi tävlar mot Jones, om vi ska tävla mot Jones igen, jag skulle förändra saker och till att så Alex kan bli en bättre fighter. Så vi finjusterar hela tiden allt som vi gör. Ja. Kommer ni ta in några nya sparringpartners? Det är självklart. Vi kommer att ta in många sparringpartners. De klarar av the beast här. Ja. Hur blir det för dig då, Alex? Kommer du lägga ner snusen? Ja, det är samma rutin som alltid. När påbörjar du den? Typ en månad innan match. Men hur funkar den där exakt? Får du ta en snus om dagen eller är det ingen snus alls? Från att jag snusar dagligen till ingenting alls. Så
Så då får du snusen direkt efter match, då får du den igen. Och hur kommer det kännas för dig då? Hur länge brukar du ha ett camp? Hur många veckor blir det? Drygt 10 veckor är ett camp för mig. Så det är 10 veckor av lidande. Mm. Men det är väl lidande till framgång som man måste ha, eller vad säger The General? Oj, vad roligt! de här, de njuter av det. Det är faktiskt tufft. Det är tufft för alla, inte bara för Alex. Det är tufft för alla att vara borta från vänner, familj, jobb och allt. Det är tufft, men det är därför vi lyckas, för att vi gör det som krävs för att få så stora framgångar. Så ja, det är tufft för alla. Det kan jag säga. Fråga Alex, hur har ditt liv förändrats sen senaste matchen mot Jones? Ja, den har ju förändrats rätt mycket på ett bra sätt. Vad är det som har hänt? Finns det något speciellt som du kan berätta? Alltså jag har ju jättemånga fans bland annat. Vunnit jättemycket fans både i lilla Sverige och världen över. Och det är väl där det märks som mest. Jag lever bra idag. Jag menar, en bra lägenhet. De här bitarna liksom. Kan unna familj och så på resor och sådär. Så att det är mycket positivt som har skett. Det har varit verkligen en rollercoaster, men det har varit en bra sådan. Är det någonting som har påverkat privatlivet på något sätt? Tänkte bara när man blir offentlig så kan det också medföra en viss negativitet ibland. Som offentlig person så är du aldrig du är aldrig liksom privat vart du är någonstans. Du försöker hela tiden liksom, du försöker vara privat och så, men det är en del av själva grejen liksom. Det, vart man än rör sig, vart man än går så blir man igenkänd. Och jag skulle säga större delen, så rent generellt så gillar jag det väldigt mycket. Det är sånt som motiverar mig i träning och sådär. Någon som har frågat inför nu returmötet, känner du på något sätt någon mer form av press? Nej, alltså jag är en sån person som alltså jag känner inte av någon press. Liksom. Jag kan känna av press när jag tränar, jag tränar i träningsläger och så vidare. Och Andreas, han känner press, jag känner press. Jag måste leverera varje träning, jag måste leverera i sparring. Och det är väl den lilla biten som kan vara väldigt, som jag kan känna av. Säg att jag har sparrats en dålig dag mot ett motstånd och kanske, ja, vad som nu kan ha hänt liksom, och barslet eller något. Då blir jag väldigt så här, då blir jag väldigt känslig. Men det är en del av biten, det är en del av uppladdningen liksom. Men alltså det stora hela liksom, att det är en titelmatch, det är 5 ronder, det är mot John Jones, det är det ena, det är det andra liksom. Det är sånt som bara pushar mig liksom. Jag tycker det är kul. Jag tycker jag får en annan edge, jag blir bättre. Hur är det att kliva in? Alltså jag menar, för ganska många så är det nog en ganska stor nervositet. Hur känns det för dig när du väl kliver in i de här sammanhangen? Är du lugn eller känner du någon form av nervositet innan du ska gå match? Då snackar jag direkt innan. Nej, alltså det är klart jag är nervös och den här biten. Man är lite rädd och sådär och hur mycket tankar och känslor som går igenom ens kropp och sinne. Men samtidigt så på något vänster så får jag till det liksom. Det blir mer att, alltså vi har ju så hårda träningsläger, jag och Andreas. Alltså det är verkligen så att vi pushar varandra till. Även om det är jag som liksom blir fysiskt utmattad så är Andreas också väldigt så här. Han är väldigt involverad och med känslor och tankar och planeranden och de här bitarna. Så det är liksom en väldigt uppladdning för oss båda. Och sen när vi väl ska tävla, då ser jag det som min belöning. Liksom. Äntligen är lidandet över. Äntligen så vi har gone through the pain. Vi har gjort allt. Det är som en lättnad. Nu kör vi liksom. Han har roligt och jag lider i hörnan där. Nej, shit. Ja, det måste... Såg ni? Ja.
Jag vet själv, jag tycker att det är nervöst att se dig och Mange och Niklas och alla när man ser och Nico när man ser fighters. Jag är ett jävla vrak när ni kliver in i buren. Och precis det du säger, jag skulle faktiskt ställa den frågan. Du, även du är ju med och coachar ibland. Vad är värst? Att stå utanför buren eller att vara där inne? Att coacha, helt klart. Mer nervositet, va? Ja, helt galet mycket mer. Det är, för jag, när jag själv tävlar, då vet jag att jag liksom, det, jag kan liksom ändra saker och ting. Men när man är på sidan så där och du ser grejer och du vet att du liksom, men samtidigt så du kan inte göra mer än att bara liksom sätta ord i ens huvud. Det är tuffare på något sätt. Ibland vill man bara ta kontrollen och börja styra. Mm, precis. Men det går ju liksom inte. Nej. Och berätta för dig då. Alex, vi var i Irland. Nej, Irland. Berlin. Berlin, förlåt. Irland kommer snart med Iljer och Thor. Vi är i Berlin i sig och han coachade Niklas och Magnus. Och ja, det var... Och vi upplevde tillsammans den kamp. Shit up hands. Men grabbarna levererade på jättebra sätt. Det, verkligen, de gjorde jättebra insats. Hur känns det att stå där ni båda stod och båda killarna plockar hem Performance of the Night? Det var fantastiskt. Ja, det är en sjuk skön känsla liksom. Man blir verkligen upprymd då. Stolt. Stolt. För de, du vet, det var jättemycket press. Niklas kom in som ersättare. På jättekort varsel, nio dagar bara. Varsel. Och mot en motstånd som var jättetuff. Och leverera på en avslutning. Plus en bonus. Same with Magnus. Killen som han tävlade mot var 14-0. Nej, det är alltid jag blir alltid jättenervös när jag ser en undefeated fighter, för att du vet inte hur bra den personen är. Så Magnus gjorde en fantastisk match och Niklas gjorde en fantastisk match och de upcoming matches kommer att vara jättebra också nu. Fråga bara innan jag går vidare till nästa fråga. Vad säger folk om All-Star när ni är ute på olika MMA-galor? Vad får ni höra? Ja, det är positivt. Vi har jobbat jättehårt nu. Vi är där varje dag. Vi hade jätteduktiga coaches. Jättebra team. Alla team har sina up and downs, you know? Men vi går igenom det. Och fortfarande vi får resultat. Och de resultat av vad som räknas. För att inget annat räknas än resultat. Resultatet är det som visar vart skåpet ligger. Och vi har inte förlorat en enda match in the UFC tills i året. Och jag tycker det är plus. Vi har fått 1, 2, 3, 4, 5, för han fick 2 bonuser. Vi fick 5, 6 bonuser i året. Så det är ganska bra tycker jag. Ja, vi gör lite Sverige, gör något bra. Vem skulle tro det 6-7 år tillbaka att vi skulle konkurrera med världens bästa? Eller hur? Nej, jag tror inte att folk trodde att MMA överhuvudtaget skulle bli så pass stort som det är idag heller. Idag, ja. Och jag att fylla Globen med efter 3 timmar. Ja, absolut. Med 17-20 tusen fans. Sjuk. När jag säger det till folk i USA, de tror inte det heller. Att efter 3 timmar det var slutsåld. Jag tror till och med att det var faktiskt 1,5 har jag fått höra av gamla kollegor som jobbar på Globen. Det var ännu fortare än vad det gick ut i media. Så det var ännu snabbare. Det är amazing. Jag måste få höra Jones senaste match mot Glover Teixeira. Jag tar för givet att ni har sett den. Har du några tankar om den matchen? Nej, alltså han gjorde vad han behövde i den matchen för att vinna. Det var liksom jag hade inte väntat mig någon annat heller. Han gjorde precis vad han behövde göra för att ta hem det. Och jag visste hela tiden att okay, Glover, han är väldigt tuff och en farlig motståndare på alla sätt. Men det där är
en typisk motstånd för Jones. Liksom det är det där, exakt det där han vill ha. Det är exakt det där han vill möta. Mm. Så att jag såg inte det gå någon annan väg heller. Tror du att Alex har satt sig i huvudet på Jones? Jag vill faktiskt prata lite om Glover. Ja, absolut. Vi diskuterat det här med Alex många gånger. Vi tycker att Glover är one dimensional. Så han gör samma sak hela tiden. Höger på kropp, vänster kropp på huvudet. Och sen pressa. Jättestark. Absolut. Men när du löser det som han gör. Eller som Jones gör det. Då är han väldigt enkel och tävla mot. Och Jones, han är en bra champion. Ja, en av de bästa. Det är därför vi är duktiga också för det som vi gjorde mot han. Så Glover var baserat på motstånd som i mina ögon var inte så duktiga. Då han fick en hype och då red han vågen hela vägen till en title shot. Skillnaden mellan Alex och Glover är att Alex har mer vapen och han är mer komplicerad, ett svårare problem att lösa. Och det är där Jones har det svårt. Svaret kommer vi få 27 september. Då kommer beskedet. Men till det jag frågade innan, hur mycket tror du att Alex har satt sig i Jones huvud? Ja, det såg det. Det dröjde ganska länge innan han skrev på kontraktet. Och jag tror att han blev mer eller mindre tvungen att göra det. För all media pressure och allt omkring hela situationen. För att om jag var han, jag skulle inte vilja möta Alex igen och gå igenom den helvete. Det kan jag säga till dig. Så I don't blame him. Ja, du tänker lite på matchen innan TJ Dillashaw. Då går Dana White in i omklädningsrummet och så hypar han dig. Han hyllar dig och dels så nämner han det här spelet att du krossade ju alla för att få komma med på nya UFC-spelet från EA Sports. Hur kändes det för dig att veta att du faktiskt vann den här tävlingen? Nej, det var en otrolig skön känsla. Jag såg inte det komma alls. Det är en stor ära och liksom få vinna en sån grej där man blir framröstad av fansen. Och det är väldigt stort. Det är mitt team tillsammans med mitt team som alla fans som lyckades hamna på omslaget. Det är jättestort. Har du hunnit spela? Du har hunnit spela spelet i Berlin om jag inte har helt fel, va? Ja, precis. Jag testspelade där. Hur gick det? Hur var spelet? Ja, det gick bra. Det var kul. Mm. Så du ska faktiskt få spela mot Andreas idag. Shit. Du kommer få gå igenom en liten match här. Ja, jättebra. Mm. I'm ready. Vem ska vara Jones och vem ska vara dig? Jag kan ta Jones. Du ska vara Jones. Okej, jag är The Mauler. Ja, okej då. Nu ska vi få se Alexander Gustafsson mot John Andreas Michael Jones. Okej. Okay. Du ser lugn ut, avkopplad. Ja, kliver in för Andreas där. Ja, precis. Andreas har skaffat lite längre hår här. This is so elak. Andreas, de har gjort Wrinkle John och grabbarna, men inte dig. Eller kanske till nästa edition, eller? You're just a purple belt. I'm just the water boy. Purple belt. Är det du har, eller? Ja, det stämmer. Outstanding wrestling. Wrestling. Det är bra. Ja. Riktiga bad boys, alltså. Oj, oj, oj. Kolla Jones huvud. Som jävla melon, alltså. Okay, let's do this. Let's get on! Okej, okay, Alexander Gustafsson i blå ringhörna mot John Jones i röda. Uff, Alex går på dyk snabbt där. Going down, John stoppar. Oj. Oh, yeah. Oh. Där ja. Snyggt.
Bra jobbat, Jab! Så tornadon! Så mycket ska jag bara träffa? Det är som i matchen ju. Lite snygg ground and pound här. Hur följer man här med höften? How do I take that? Alex, ja, det är rondvila. Vem tyckte ni vann ronden då? Jag vann den. I hit him once and I shook him. Like in the real fight. Like in the real fight. Mina 10 slag var typ värda hans 1. Tryck på X då. Oh, vilken... Sådär. Okej, okay, rond 2! Hur tar jag... How do I take it down? Där ja, huvudet. Snyggt! Oh, snygga knän där. Han har fastnat där. Hårt på magen. Fortsätt på magen där. Fortsätt med knäna. Där, snyggt. Nu börjar han ta riktigt mycket skada. Det är ingen guard här. Bra jobbat. Lyckades snabbt. Snyggt. Där kan du. Och det är slut. Manja! Hey! Hey! And the belt's coming home. Ja, där har ni det, mina damer och herrar. Vinnaren... By decision. Strikes och knän. Alexander Gustafsson. Men jag vill ju se vinst på tornado där. Eller. Jävligt nej alltså. Så. Bra jobbat Jocke. Eller. Dedicated to Jocke Karlsson. Ja. Okej, okay, ja, grymt. Det är grymt. Ja, men bra. Hur kändes det att testa spelet lite mer? Mm, det var ju vad som kommer hända den 27:e också. Mm. Mm, det är det, eller? Ja. Det. I rond 2, då kommer det. Känns winner bra. By knees. Let's go and train. Grabbar, du ville säga något till dina killar? Ja, jag vill säga till the upcoming, not all of them are my guys, but to the upcoming fights that are happening now, and Nico's gonna fight soon. I wish him the best of luck. Jag tror han kommer vinna by stoppage. Och Ilir and Thor. They're gonna win as well in Ireland. I think Nico's fighting in San Jose, eller? Jag kommer inte ihåg exakt vilken det var. Jag har det på papper där ute. Men San Antonio. San Antonio. San Antonio. San Antonio. So good luck to him. And Ilir and Thor, they're gonna have their fights in Ireland next juli. Month. Yes. And then we have Andreas Ståhl också, som har match snart. So. Ja, full force. Then Alexander the Great on the 27th of September. Good luck to him. Good luck to him as well. We wish him the best. Ja, so. Ja. Bra, grymt. Awesome. Kul att ha i studion. Andreas Master Blaster, General Tack. Michaels och Alex DeMauro Gustafsson. Tack snälla. Det ska bli riktigt kul att se din match och nu håller vi bara tummarna. Så ska jag spela det här spelet också och krossa Jones X antal gånger innan du får möjlighet. Jag tog en lite åt mig. Took a dive. Precis. Och till er där hemma som är lite nyfikna på spelet så kommer det ut den här månaden den 19, alltså nu på torsdag. Så in och beställ, köp, krossa John Bones Jones med Alex karaktär också så ger ni han lite extra lycka inför matchen den 27 september. Nu sitter hela panelen samlad i studion. Vi har Sarp Jessil, vi har Sora. Boom! Magnus Yckensedelman, boom! Nadim the Killer Karlman, boom! Hesse Okan Smocka, bam! Och vi börjar diskutera UFC nummer 174 som gick av stapeln här i lördags i British Columbia, Vancouver, Kanada. Där titelbältet stod på spel och det var Mighty Mouse som skulle möta Ali Bugaitonov. Jag sa det säkert fel, men det spelar ingen roll. Nadim, börja. Yes, Demetrius Mighty Mouse Johnson då. Vi pratade ju om hans snabbhet och det var ju verkligen snabbheten som blev avgörande här. Han visade ju upp en otrolig kombination av thai-boxning och brottning och en fart och en rörelse som Ali Bugaitonov inte kunde hänga med på. Och ja... En väldigt dominant titelmatch. Han vann ju varenda rond DJ och Bugaitonov får ju ta kredden att han var väldigt, väldigt tuff och tog oerhört mycket stryk i den här matchen. Men väldigt imponerande insats av DJ. Påminner lite om det Dillashaw gjorde mot Barao här för några veckor sedan. Sarp, vad säger du om den här matchen? Bra insats. Det jag hade förväntat mig egentligen av Mighty Mouse. Sen tycker inte jag det var så här jag vill säga att jag blev, alltså att jag tyckte att det var skitroligt att se på det. Och det var en bra insats. Allt var bra liksom. Men det var någonting som inte klickade där.
Och Mighty Mouse har ju varit väldigt duktig de senaste matcherna, har avslutat sina motståndare och visat att han liksom, att 125 pounds kan avsluta och knocka folk. Även om han har gjort det tidigare så kände jag inte liksom det där suget inför den här matchen. Tyvärr, jag vill känna det men jag gjorde inte det. Mange, du är ju ett stort fan av den lägre viktklassen. Vad säger du om den här matchen? Nej, men som de sa, Mighty Mouse var ju fruktansvärt bra. Jättebra rörelse, jättebra fotarbete. Och det var väl lite det vi sa veckan innan. Liksom. Han kommer vara för snabb. Bugatino eller Bugatano. Bagatino. Kommer inte hänga med. Och det var ju det som hände. Han stod och väntade och försökte få den där lucky punch lite nästan. Och Mighty Mouse var för snabb. Imponerande vinst i en titelmatch. Och han sopar ju rent den där viktklassen nu. Gång på gång känns det som. Mm. Finns det någon i den här viktklassen som kan hota DJ? Hota kan han ju. Brad Pickett har ju fallit ner och han har ju slått Mighty Mouse innan i viktklassen över. Du har Dodson som han kanske får möta igen. Alltså den viktklassen, jag tror Benavides kommer säkert kunna ha en chans om han kör några matcher till och kommer tillbaka. Men mot sådana här killar som är snabba och ofta slår inte hårt, men han slog ju i och för sig ut Benavides. Så måste du ta matchen till dem. Du kan inte låta en kille som Demetrius få leka runt så som han vill göra. Och du måste träffa honom så som Dodson gjorde. Dodson träffade han två gånger och ändrade hela hans gameplan. Och han fick bara, oj, nu vad händer nu? Nu har jag blivit sänkt två gånger, vad ska jag göra? Så det är så du måste göra med Mighty Mouse. Du kan inte låta han springa runt som en liten råtta i buren och träffa, cirkla, träffa, gå på nedtagningar med sin kondition och snabbhet. Så länge ingen gör det. Ian McCall gjorde det i sin första match. Pressade upp honom mot buren, var starkare än honom. Använde knän, slog han mot kroppen, trötte ut honom, mer eller mindre. Ändå var det en kryss den matchen då, ska vi säga. Men det är så man måste göra mot DJ då. Men fantastisk, duktig, bra insats. Ja. Men... Nadim, vem ska han möta nästa? Ja, jag tycker att det rätta valet är ändå att ge John Dodson chansen. Mm. Han har imponerat sedan han förlorade. Han hade två ronder mot mästaren och det är ingen annan riktig contender som står ut. Så att Dodson först och sen vinnaren av McCall Pickett därefter. Dodson är ju snabb också, det är det som är ett problem. Felet han gjorde i förra matchen, det var när han slog ner honom, då blev det bara fokus på knockouten och allt annat far igenom fönstret. Så att, den här gången, jag tror att han lärt sig mycket från det och om man träffar och inte lyckas sluta honom så kommer han att hålla sig till sin den originala gameplanen. Det tror jag han kommer göra. Kvällens co-main event på den här galan var Rory McDonald mot Tyron Woodley. Nadim? Ja, cred till Hesse som hade väldigt mycket rätt just det här med att Rory McDonald skulle kunna kontrollera distansen. Och det var just distansen som var nyckelordet i den här matchen. Skulle Tyron Woodley lyckas komma innanför den här jabben då som Rory McDonald använde så väl? Och svaret blev ju nej. McDonald gör ju det väldigt, väldigt bra. Att han kontrollerar distansen med sin jabb och han tar aldrig för stora risker genom att stänga avståndet. Och därav ger han inte Woodley några chanser att dyka på nedtagningar eller kontra med slag. Så att imponerande av McDonald och Woodley har ju en del att fundera på. Vad säger du, Hesse? Rory McDonald gjorde, alltså han överraskade lite med sina frontkick som han använde hela matchen rakt igenom. Han gjorde mycket skada på Woodleys kropp. Jag vet inte hur mycket det tar, men det kanske du kan svara på, Mange, sen. Men han såg märkbart tagen ut av det och han kom aldrig igång. Vi inte riktigt, han satte press på honom mot en brottare så här. Sätter du press på honom så vad händer då? Då backar han tillbaka. Han tappar sitt gameplan. Han tappar fotfäste i matchen. Så dålig som Woodley var nu har jag aldrig sett han vara innan. Till och med stinkmatchen mot Jake Shields så var han inte så dålig som han var nu. Han kom inte igång riktigt med sin... Han har ju bra power, bra brottning. Och det som var roligare var att McDonald tar ju ner honom i tredje ronden och bara, du... Gå härifrån med din brottning suger liksom. Jag är bättre än dig. Vad hände med Tyrone, Mange? Nej, jag vet inte vad som hände. Vad hände? Jag vet inte riktigt. Just att backa upp mot buren mot en längre fighter. När du är den som ska sätta press. Det är du som ska driva på. Han har ju power. Han har power, han har bra brottning. Så det är det han ska utnyttja. Men nu blir det ingenting. Alltså, Rory McDonald får ligga på distans och pricka med jabben. Och det är väldigt tacksamt. Om du är längre än någon och möter en kortare fighter som backar upp mot buren. Det är ju så här... Ja, perfekt. Han måste ju sätta press. Så jag vet faktiskt inte vad som hände. Alltså det känns som... För även om vi säger att Rory McDonald gör en jättebra match och så.
han måste försöka. Jag tycker han liksom, han får kämpa, han får kriga lite, men han accepterar att bli upptryckt liksom. Men jag tror att det där är någonting som vi var inne på förra veckan, och det är det här med kondisen hos Woodley. Mm. Alltså han tror inte på sin egna kondis. I början av matchen så fastnar han lite i det här, men man märker ju där när han försöker en nedtagning i andra ronden och misslyckas att luften går ut, för att han vet att liksom, jag kan inte bara explodera på en nedtagning, då bränner jag ut mig själv. Så att vad han gör är väl att överleva i stort sett genom att liksom, ta stryk och klara matchen ut. Skulle han någonsin klara 5 ronder? Woodley, ja. Det är klart han skulle kunna klara det, men det skulle inte se bra ut för honom. Alltså. Han skulle ju inte orka ens lyfta upp armarna och skydda sig själv. Jag vill gå tillbaka till Rory, som jag tycker, man märker ju att det är en tri-star kille. Det känns som att han är GSP fast stående. Kontrollerad, väldigt defensiv, han är väldigt liksom mån om att inte liksom utsätta sig för risker, riskminimerare. Så att det känns väldigt tri-star. Alltså de har något system där som går ut på att främst se till att inte bli skadad. Det är ju i och för sig nummer ett för alla fighters, tror jag. Men det är en väldigt defensiv inriktad fighting-stil de har allihopa nästan på tri-star. Det märks väldigt tydligt i den här matchen. För att följa upp lite det Serp sa nu, att det enda jag skulle kunna prata negativt om Rory McDonald i den här matchen var att han inte gick för the kill. Han hade honom i tredje ronden. Han hade honom i varje ronden. Att han inte var... Alltså självklart, han var säker vinst. Det är klart man inte går att overcommitta, men han kunde ha slängt några kombinationer till och öppnat upp sig lite till, för att någonstans är det här fortfarande en proud... man måste göra publiken glad liksom. Och det var... Han samma gjorde... med BJ-matchen också, där kunde han ju avsluta honom. Exakt, det var lite för defensivt, men det är skitsamma. Han vann och han gjorde det övertygande. Han slog ju killen som slog kondit liksom, på ett sånt där övertygande sätt. Men man måste alltid hitta något att tweaka på, det var det. Matt Brown och Robbie Lawler ska ju fightas om att vara nästa person som får gå in titelmatch. Många har diskuterat att även Rory borde få gå den. Vem borde han möta? Nej, han borde sätta sig i en nummer ett contender-match då, därefter. Och det är mot vinnaren av Hector Lombard och Dong Yong Kim. Det tycker jag är rätt. Titta på rankingen så är det det logiska alternativet också. Mm. Mm. Ja. Det stämmer, men då utesluter du bara. Jag hade gärna inte velat se någon av de här möta varandra. För att då är vi i en tunn division igen. Om Johnny Hendricks lyckas nu slå någon av de här, och sen ska Rory och Lombard mötas, så är det en kvar. Vad händer efter det? Vem ska jobba sig upp då? Jag hade heller gärna velat... Fast de är ju kvar där uppe. Ja, men man vill ju inte... Personligen vill jag inte se Hendricks Lawler igen. Alltså jag vill ju inte göra det igen. Mm. Så tight in på. Det är inte så jävla kul. Man vill ju se nya motståndare, nya... Jag vill hellre se Matt Brown möta Hendricks liksom. För att jag vill se vad som händer när han gasar 190 och vad Hendricks... Vem vill du se McDonald möta då? Alltså egentligen vill jag att han ska bara chilla i några månader. Eller kanske Nick Diaz eller något sånt där. Jag vill inte ta ut någon riktigt Lombard. Jag vill inte ta ut han eller Donny och Kim, men alternativ A, softa i 6 månader, träna. Alternativ 2 är att han får gå i match. Men jag vill som sagt behålla den här divisionen så het som den är nu, att det ska finnas. Vad händer om Lombard möter honom? Vad händer om han? Om alla slut varandra? Nu är Ellenberger ute. Nu är Woodley ute. Jake, bra, vill du veta vem som är ute? Nej. Chael Sonnen. Okay. Han har lagt handskarna på hyllan efter att han åkt fast. Eller därefter att han visade positivt i ett dopingtest. Alltså den där övergången var så jävla snygg att vi kör en repris på den 10 gånger om. Klipp in det sen, Jasse. Ja. Nadim, säger du om det här? Ja, det var ju stort dopingtema på vårt förra program, och det fortsatte under veckan då när vi fick reda på att Chael Sonnen då också har fällts då för att ha förbjudna ämnen. Det som är intressant med det här är ju att han tar ju de här ämnena som en del av att han ska sluta sin testosteronbehandling. Det här är alltså ämnen som höjer hans estrogen och också hans som hjälper honom med hans sterilitet då. Och tyvärr är de ju inte lagliga, så att han åkte ju tyvärr dit och berättade också att karriären är slut. Alltså han har haft en väldigt fin karriär, Chael Sonnen, och han blev ju verkligen känd under hela den här Anderson Silva beefen, och man kommer ju verkligen minna hans episka match med Anderson när han liksom i 4,5 rond bara totalt kör över honom. Men ja, vi vet ju hur den slutar, och det kommer bli tråkigt, för att han är ju en väldigt karaktär och har ju betytt väldigt mycket för sporten i intresse och i hur man säljer fighter och så att tråkigt, men verkligheten. Sarp, rätt beslut av Sonnen?
Det tycker jag. Absolut. Jag tror att han är på neråt. Det är uppenbarligen så. Han är 37 år gammal tror jag också. Och nu när han inte får ta TRT och inte ens får ta med medicinerna för att kunna göra den här övergången till att bli helt ren. Han kommer inte kunna prestera i närheten av det han gjorde mot till exempel Anderson Silva i första matchen eller mot Brian Stann när han kom tillbaka efter första avstängningen. Så att det är lika bra att han slutar här och nu och fortsätter fokusera på alla de andra jobben, alla de andra möjligheterna som han har. Det snackas om att han ska bli killen som tar över efter Dana White, liksom bara det. Nu kanske det skadar ju honom att han åker dit här, men så att han börjar fokusera på annat nu tycker jag. Han ska bli farsa också. Ja. Det är väl också en anledning. Ja, det är en av anledningarna som han faktiskt tar upp. Som du nämnde, steriliteten. Att han hellre ser att han kan få barn än att han går en till match. Mm. Det kan man förstå. Är de 100% i... Ja, det är så. Jag sitter inte på den faktan faktiskt. Men man får ju ändå lita på att det är det som de behöver göra för att återställa det här. Testosteronbehandlingen. Å andra sidan, Dan Anderson, han gick, hoppade av TRT, han ertappas inte med de här medicinerna i kroppen. Liksom. Så att, det är några frågetecken där, det är absolut. Jag litar inte helt blind på att det var mest för att han ville få sin fru gravid. Liksom. Jag litar inte helt och hållet på det. Han har ju åkt dit tidigare och jag vet inte, hela den storyn kanske man inte förstår till fullo, men det är en lite sketchy kille, så är det bara. Det han kan snacka i alla fall. Han kan snacka. Han vet hur han glider ut till skillnad mot... Han är ju politiker, han är ju republikan, så han vet hur han pratar. Mm. Hur bra MMA-fighter är, ska man väl säga, var sonen, Mange? Jo, men han var jättebra. Han var ju extremt bra på det han gjorde, om man säger så. Sätta press, ta ner, grinda sönder folk. Det var ju det han gjorde bäst. Liksom. Sen om man tittar allround och så, kanske han inte är en av de bästa, men fruktansvärt bra på det han gjorde. Och sagt, han gav Anderson Silva en av de tuffaste matcher innan förlorade. Så det var fantastiskt. Sonens bästa egenskap, Hesse? Sonens bästa egenskap? Nej, men skämt åsido om att han snackar skit. Han säljer fighter. Ja. Så fort det är hans match, då kollar jag. Jag kollar i alla fall. Han säljer fighter. Det är mer än så kan jag inte säga. Sen att han är en jävligt tråkig fighter, det var en helt annan femma. Han var inte särskilt underhållande, han gjorde inget spektakulärt. Men han visste hur man kunde sätta folk, få folk att sätta sig 5 på morgonen och kolla på hans match här i Sverige. Trevlig karaktär, rolig. Han säger ofta som det, påminner lite om mig själv. Han skäms inte för att säga det han tycker. Han bryr sig inte vem som är emot honom. Men han säger det han tycker liksom. Och ofta så håller det liksom. Han snackar skit om din lag, att han inte kommer få ställa upp matchen mot Rumble, och vi får väl se. Kommer säkert stämma. Mm. Alltså ett kvitto på hur stor han är, eller hur känd han är och omtyckt han är. Min lillebror följer inte hans match. Jag vet inte om han har sett någon match, kanske den mot Anderson Silva. Men han sätter sig gärna ner och tittar på en intervju med Chelsea när han liksom går igång med det här snacket. Det är liksom underhållning. Jag kan titta på det här talet han håller när han var tough-tränare i USA-versionen. Det talet han håller för deltagarna, det var den säsongen där Thor var med. Mm. Det talet är liksom, det är underhållning. Det är sånt som man får se liksom och höra på film. Liksom. Det är underbart. Ja, han är jättebra. Han gjorde även några sådana i Tough Brasilien-grejen också. Och det verkar som att han har vunnit väldigt mycket fans i Brasilien efter att Tough gick på tv där. Det känns som att han var den som gick ut med mer positivitet. Tänk dig hans käft och personlighet med någon annan mer underhållande fighter. Vad hade det blivit då liksom? Liksom han hade inte behövt snacka då. Tänk er Hessisonen och Shale Mocka i diskussion mot varandra. Jag hade slaktat honom, han har ingen chans att bli. Han snackar lite skit, jag snackar 100% slakta. Hur kommer du minnas sonen, Nadim? Men det är väl lite för sakerna utanför oktagonen, liksom, alla de här fantastiska intervjuerna. Jag tänker när han satt med de här glasögonen, den här låtsasnäsan, och sa att det var så han kom in i Brasilien, för att han var en av Nogueira-bröderna. Han har bjudit på såna här klassiker och de kommer man ju ta med sig och komma ihåg. Och de är väldigt underhållande. Mange? Ja, men självklart hans intervjuer och så. Sen Anderson Silva-matchen, det kommer man väl alltid komma ihåg, liksom dominera i 4,5 rond, det är så nära mina bältet och sen förlorar. Tror ni att, vi kör nästan en liten downjet på den här då. Tror ni att Chael Sonnen kommer återvända i MMA-sammanhang? Eller i UFC menar jag? Jag tror det. Njet. Da. Njet. Shit, alltså, lika på den. Ja, bra. Hesse, veckans kanon och kalkon. Kalkon har jag
faktiskt, kalkonen var ju lite där, men vi kan inte gå in på dopingen igen för att jag är redan tumt med på doping. Och det finns nästan ingen annan kalkon att ta förutom att den här galan var ju stank, 174. Den var ju så jävla tråkig. Så det inte var sant med tanke med på Arlovski-Shov-matchen var ju också en sån här, aha, okej, okay, vem bryr sig om du vann eller förlorade? Du förlorade ändå. Arlovski förlorade och Shov förlorade. Men veckans kanon måste jag faktiskt säga är återigen, nu när det ändå är här är ändå lite summa summarum av hela säsongen, så måste jag säga svenskarnas insats har varit årets kanon, måste jag säga. I vinst och förlust har det varit jävligt bra insatser från alla svenskar på ett eller annat sätt. Jag minns bara Jyckens två segrar, Alex vinst och Jimmy Manoa som var en bra vinst också. Musuke som kommer nästan från ingenstans och vinner. Det är någon som har förlorat. Nej, det var ju Thor som förlorade. Mats Nilsson. Ja, just det. Ja, du, aha, Akira. Akira förlorade. Ja, men Akira förlorade mot en bra kille Poirier, ja. Och det var en bra match. Ja. Nej, men jävligt kul. Alltså, bara, det var det enda som föll upp på min hjärna. Liksom, att det var svenskarnas år. Vinst och förlust tycker jag de gjorde ett jättebra år. Trots att vi är ett lille pluttland och skitland och producerar... sådana elitfighters och allihopa ska faktiskt ha cred. Även om jag snackar skit om några av dem så menar jag inte det alltid fullt ut. Men det är jävligt kul att det går bra för alla svenskar och man blir fan stolt. Lite tårögd. Men fortsätt, Jycken. Och du kan inte glömma min shoutout igen också. Jag blir big shoutout igen. Nej, men det var faktiskt, jag kan inte säga någon annan kalkon. Vad fan var Mighty Mouse sprang runt i 5 ronder liksom. Så jag var tvungen att säga det här liksom. Och mega kanon kanske vi får också den 27 september. Ja, du fan du. När Alex plockar hem bältet utav John Jones. För er tittare så kan jag bara säga att gå in på kimura.se. Där säljer vi paketresor till denna gala som äger rum den 27 september. Så gå in på kimura.se och kolla in våra erbjudanden där. Och vi har faktiskt hela 4 stycken galor som vi ska diskutera i det här programmet. Det är många. Vi börjar med UFC Fight Night nummer 43 som går av stapeln i Auckland, Australien. Där main eventet är James T. Hoona versus Nate Marquardt. Nadim, Auckland, New Zealand är galan. Auckland, New Zealand, förlåt. Och vi har ju en hemmafighter i James T. Hoona då, som kommer in på 16-7 i rekord, 32 år gammal och gick sist i lätta tungvikten där han blev ganska brutalt knockad av Mauricio Shoganhua. Vi har ju då hans motståndare då, veteranen Nate Marquardt, en gammal Strikeforce-champ, en gammal King of Pancrase-champ och han är 32-13 i rekord, 35 år gammal och har också 2 ganska brutala KO-förluster bakom sig. Först mot Ellenberger och nu sist mot Hector Lombard. Så det som är intressant här är ju att Tuhuna kommer från lätta tungvikten ner till mellanvikt. Medan Marquardt kommer från vältevikt upp till mellanvikt. Då. Mm. Mange, kan det vara bra steg av Marquardt har gått upp en viktklass? Ja, det kan det ju absolut vara. Ja, det kan vara bra. Jag säger ja på den då. Sarp, vad tror du om den här matchen? Jag tror att det är inte en jätteintressant match. Även om det kan liksom explodera i matchen och det kan nog bli en knockout-seger för James Stone. Det är vad jag tror. Så är jag jätteintresserad. Det är väldigt fighter som är på väg neråt som inte har så mycket med toppen att göra längre. James Stone... Jag blev lite chockad över att han går ner. Alltså han var väldigt kraftstark alltså, i lätta tungvikten. Jag har det här minnet av att han tar ner Alex, bara musklar ner Alex i deras match i Australien. Och han var stark alltså, i lätta tungvikten, men han går ner ändå. Och får vi se om han lyckas bibehålla den styrkan där. Om han gör det, då är det liksom godnatt för Marquardt. Men jag tror det kan vara en sån grej också, eftersom han har 2 raka förluster. Mm. Marquardt har han 3 raka förluster nu. Mm. Ja. Det här är väl lite vinna försvinna också för båda. Och ändå är det main event. Ja, precis. Men då kan det vara lite James Tuna kanske gå ner också för att eventuellt kanske få en match till. Ja, liksom. Ny start. Att man liksom, en ny start om man då börjar om liksom, när man har 2 raka förluster. Det är ju många som gör så. Men då byter jag viktklass. Jag går upp. Vad ska James göra för att vinna? James ska försöka hålla sin styrka och sin kondition intakt. Det är inte bara banta ner 7-8 kilo och hoppas på det bästa. Liksom. Marquardt är ingen duvunge.
Nadim berättade lite. Han var ju ändå number one contender till Anderson Silva back in the days i den här viktklassen. Jag tror att Marquardt känner sin kropp bättre än vad James Toner gör i den här matchen. Jag tror speeden kommer vara en skillnad i den här matchen. Jag tror Marquardt kommer vara snabbare än James Toner. Jag tror tvärt emot Sarp. Jag tror att Marquardt kommer faktiskt plocka hem där. På grund av att han känner sin kropp, han har varit där länge. Ja, James Toner första bantningen ner. Ja, det blir man lite... får dock säga, Marquardt är väl också en som har gått på testosteronterapi? Jo. Ja, precis. Får man se det påverkar också. Ja, men han har ju slutat med det. Han slutade med det ganska länge sedan. Ja, länge sedan. Det är kanske därför han har blivit knockad på stup i kvarten. Vi har inga tipsrader på den här matchen, så jag tänkte höra vem ni tror kommer vinna. James Toner. Nej, jag tror Marquardt. Jag tror också Marquardt. Ja, ah, tipskung. Jag satt ju alla mina förra veckan, så ni borde väl lyssna på mig, va? Det blir Marquardt. Ja, okej. Okay. Tre mot vad tror du på? Ett. Du säger aldrig någonting. Ja, vad tror jag? Alltså jag är nog lite i den här matchen. Jag är inte så nyfiken. Jag ska vara helt ärlig. Men nej, jag kan nog se James Tehuna plocka den faktiskt. Nu förstår jag varför du inte du brukar tippa. Jag går där. Exakt. Så är det. Den här galan går ju som sagt då i Nya Zeeland. Så det är en liten fördel till oss här i Sverige. Ni kan se galan redan klockan 11 på morgonen. Börjar själva main eventet. Så här bör man inte sitta uppe till klockan 5. Det är bara gå upp i tid, sitta med kaffe och köra en liten brunch där på lördagen. Så kan ni njuta av det här. Ser ni hur fint jag målar upp det här? Fan vad härligt. Ja, vi går vidare. UFC Fight Night nummer 44. Som är exakt samma dag faktiskt. I San Antonio. Huvudmatchen är fjädervikt. Match mellan Cub Swanson och Jeremy Stephens. Mm. Nadim. Nu behöver ni sitta uppe till 5 på morgonen. Yes, precis. Yes, men det här är ju en title eliminator match då i fjädervikt. Vi har ju Cub Swanson som kommer in på 25-30 år gammal. En Greg Jackson fighter då som sen har 4 raka vinster i fjädervikt. Och hans senaste vinst kom mot Dennis Siver då. Jeremy Stephens som faktiskt har varit en Zuffa-fighter hela vägen tillbaka till 2007. Hade stora framgångar i lättvikt men gjorde byte ner till fjädervikt där det gick ännu bättre. Och där har han ju 3 raka vinster och sist mot Darren Elkins då. Mm. Yes. Mange, vad säger du om den här matchen? Det här kommer vara en rolig match. Det här är en sån här don't blink. Det kommer smälla ordentligt där. Cub Swanson är... Ja, lite av en favoritfight. Alltså, han är alltid underhållande. Mm. Han är fantastisk. Titta på Jeremy Stephens har ju otroligt tryck i nävarna. Dock så tror jag att Cub Swanson kommer vara numret för stort där. Jag tror han är bättre stående och jag tror till och med han är en bättre grappler också för den delen. Så det kommer bli tufft för Jeremy Stephens. Men som sagt, en väldigt rolig match. Det kan smälla ordentligt. Jesse, vad ska Jeremy göra för att vinna? Jeremy ska faktiskt... göra exakt det Rory McDonald mot Tyron Woodley. Pressa Cub Swanson bakåt och inte låta Cub Swanson börja köra sin få in sin groove i matchen. För att när Cub Swanson släpper loss, då kommer det sparkar slag från alla olika vinklar. Man vet inte var de kommer från. Helt plötsligt kommer flygande knä. Kommer spark ner från. Han lägger sig ner på golvet och drar en snurr spark. Alltså han är väldigt irrationell. Säger man så? Irrationell. Ja. Ja, han är väldigt irrationell. Så Cub Swanson för mig också en Matt Brown Jr. För mig. Jag gillar han jättemycket. Jag har fått äran att träffa han en gång, så jävligt trevlig kille. Men Jeremy Stephens ska absolut utnyttja, jag tror att Jeremy Stephens är starkare och även lite tyngre när han väl kom in i matchen och försöker göra en Rory McDonald slash bara pressa Cub Swanson bakåt, men jag ser inte Cub Swanson bli fast i det här träsket tyvärr. Men vad ska Cub Swanson göra för att vinna då, Sarp? Ja, alltså det är ju liksom först och främst hitta sin timing och kanske även försvara några nedtagningar, vilket jag tror Jeremy Stephens kommer gå på ifall han blir träffad hårt. Så att han behöver vara rörlig, han behöver få igång sina kombinationer och helt enkelt bara köra sitt game. För han är bättre tekniskt, det är den tekniskt starkare fighten. En kille som har svenska rötter också ska man säga. Och en kille som väldigt lik, har gjort en liknande resa som Robbie Lawler. Han var grym, väldigt grym tidigare. Hamnade i förluster och det slog ut som att han var på väg neråt. Och sen nu på slutet har han verkligen formtoppat och är snart kanske en titelutmanare. Kuriosa om Cub då, bara för att säga en lite rolig sak om honom, är att hans karriär kantas av en förlust och det är den mot Aldo. Dubbelknät i huvudet efter 8 sekunder. Och han bara, vart jag än går, jag är känd för att lägga mig ner för 8 sekunder. Så jag vill ju verkligen att
redeem myself. Vinst eller förlust. Få möta han igen. Så att, fan, det är pinsamt. Ja, det är han ju som fick två knän på efter 5 sekunder, så låg han ner. Och sen det var, han låg ner och bara, vad händer då? Så det är lite synd om honom också på det sättet. Mm. Men vem vinner matchen? Jag tror Kapp tar den. Kapp Sonsson. Kubben. Förtjänar han titelmatch om han vinner? Det tycker jag. Ja. Da. Absolut. Da. Bra, Magnus. Han är inne i svängen. Alla är överens där. Ja. Spännande. Mycket spännande. Jag är lite så här, efter TJ Dillashaw-grejen så vågar jag inte riktigt ta åsikter. För det är så jävla... Din favorit. Ja, verkligen. Han bäst pall på pall. Han är så bra. Han kommer köra över alla. Han ska en miljon i match. Ja, varför han inte kändare för? Precis. Vad mycket gnällde. Nu är han ju känd. Förlorat sitt bälte. Vi går vidare. Samma gala kommer Nico Musoki att möta Kevin Gastelum. Nadim? Grymt med en svensk co-main event då. Nico Musoki, 12-2 i rekord, 28 år gammal. En väldigt allround fighter som gjorde sin UFC-debut förra hösten då genom en armbar vinst mot Alessio Sakara. Och följde upp det med en imponerande domslutsvinst mot Vizcarra de Andrade. En match som han vände efter att ha blivit träffad hårt i första ronden då. Tar sig an en up-and-comer, 22-åriga Kelvin Gastelum då, som har 8-0 i rekord och var vinnare av det här The Ultimate Fighter med just Chael Sonnen och Tor Troeng då, där han slog Uriah Hall i finalen. Sen dess har han 2 till vinster, den senaste mot Rick Story, och han är i dagsläget rankad nummer 11 i Welterweight-rankingen. Mm. Mange, vad säger du om det här? Nej, fantastiskt. Det här skulle bli... Nej, det här är ju asroligt. Alltså, jag tycker att det här är sån fruktansvärt spännande match. Alltså, nej, det är en grym match verkligen. Det är... Se bara hur det här kommer gå. Det är som sagt världens chans för Nico. Det är alltså co-main event mot Gastelum. Och som du säger, han är rankad 11, men... Fattar inte varför. Nej, men han har inte riktigt blivit prövad. Så det är en fantastisk match. Alltså det är så kul. Alltså jag... Verkligen. Alltså jag tror ju Nico kommer vinna det här. Alltså jag ser Nico som den helt klart bättre fighten tekniskt i den här matchen. Alltså han är... Mer tekniskt stående, han är bättre på backen. Det är ju brottningen då, men det tror jag Nico väger upp genom att han kommer vara mycket större och starkare. Så alltså, jag ser Nico som favorit där. Jag tror han vinner. Vad är då Gastelums styrkor skulle du säga? Ja, alltså hans styrka hittills tycker jag har varit... han har bra rörelse, han rör sig bra. Han är southpaw, kan alltid vara komplicerat. Och hans brottning då, drivet han har. Men... Han är ingen tekniker stående direkt, men han rör sig bra, kommer in och träffar hyfsat bra i alla fall. Och nedtagande, men han är ingen grappler alls. Så jag tror även om han skulle ta ner Nico, så tror jag Nico kommer kunna submitta han. För Nico har en fruktansvärt bra mark som är väldigt underskattad faktiskt. Jag tycker han har visat det i båda sina matcher, genom en submission och total dominering av Charles Andrade i andra ronden där. Eller tredje. Har du några tankar på det här? Alltså jag tycker det här är en jättebra matchning utav UFC och para ihop de här för Nicolas. Jag tycker Nicolas, han är ju inte så känd som Kelvin Gastelum. Och jag fattar inte hur Gastelum kan vara rank 11 i welterweightsklassen. Ett, han såg jätteslö ut mot Rick Story. Han var helt, konditionsmässigt har han inte bättre kondition än Nicolas. Han såg lite lumpigt ut för den viktklassen trots att han bantat ner från mellanvikten. Han har inte några vicious knockout power, och vi såg ju att Nicolas kan ta en jävla smäll. Säg Nico. Nico då, förlåt. Jättestörande. Ja, det är inte Nicolas. Ja, som sagt, om man mot förmodan tar ner honom, jag tror inte han kommer orka ta ner honom i 3 ronder för att vinna en decision, då kommer Nico ändå försöka. Han visar att han är jävligt bra på grapplas. Men det som jag tycker han ska, hade det varit Nico, det jag hade gjort nu är att jag hade gått och kollat vad Rory McDonald gjorde mot Tyron Woodley. Håll han på distans, använd gärna sparkar och slag mot kroppen. För att han är mycket mer teknisk. Jag tror han är starkare än Kelvin också. Kolla på den matchen. Emulera det Rory McDonald gjorde mot Tyron Woodley, så har du matchen i din hamn. Mm, där har du informationen, Nicolas. Kolla upp det där nu. Var hamnar Nico vid vinst? Ja, det är klart att han hamnar under topp 11 känns det. Om han är rankad 11 så ska han ju liksom hamna där någonstans. Sen så håller jag med Hesse här om att Gastelum kanske inte förtjänar den där 11:e platsen direkt. Men stor match för Nico att slå Gastelum, bli 3-0 i UFC. Om man skulle göra det så här
på ett underhållande sätt dessutom. Det skulle vara som raketbränsle för hans karriär, verkligen. Och det är som sagt bara utöver Alex så är det bara Illir som har gått en co-main eller main event. Så att det här är stort. Det är verkligen. Vem vinner? Svårt. Jag tror att Nico gör matchen lång och använder sin volym. Som, precis som du sa. Som, vem vinner? Nico. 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 Nico TKO, round 3. Nikolas. Inte ni, ja, precis, inte Nikolas. Ja, fan, nu kort du ner programmet. Okay, bra. Vi går vidare. Nästa gala, UFC nummer 175. Chris Weidman ska möta utmanaren Lyoto Machida. Och det är titelmatch i Las Vegas. Förlåt, yes. Nadim, titelmatch emellan Vikt då. Chris Weidman, brottaren från Hofstra, som var årets fighter 2013 efter sina två vinster mot Anderson Silva då. 29 år gammal och ja, kommer in här efter en liten skada som han har haft på ett av sina knän och ska försvara bältet då mot den gamla lättviktsmästaren, karatekungen Lyoto Machida. 21-4 i rekord då. 36 år gammal och han har flyttat ner nu till mellanvikt och gjort det väldigt framgångsrikt med de här två vinsterna mot Gegan Mousasi och Mark Munoz. Ja, alltså för fan vilken jävla match alltså. Det här är årets match bortsett från Alex Jones då tycker jag. Det här är en slant singling. Det är helt sjukt. Vilken jävla match. Chris Weidman kommer från sina två vinster mot Anderson Silva, men nu möter han en helt annan beast i Lyoto Machida. Jag tycker Lyoto Machida är en fantastisk fighter. Han har visat det sedan han gick ner i mellanviktsklassen att han är helt otrolig. Det som talar emot Chris Weidman är att han kommer från en liten sådär skada. Jag vet inte hur mycket man påverkas av det. Kanske du kan svara på. Man har varit borta i ungefär 67 månader, 8 månader nu, va? Efter sin, eller var det 7 månader sedan matchen mot Anderson Silva. Och det kan ju påverka en endast negativt, tror jag. Men Chris Weidman, som jag sagt innan, jag har aldrig sett någon kille förutom Niklas Bäckström som var bättre psyk än honom. Han är helt mentalt så jävla stark så det är helt sjukt. Och jag tror inte en sån här skada kommer påverka en så negativt som det har gjort en annan fighter. Det ska bli otroligt intressant att se vad som händer. Machida går inte att ta ner. Hur fan ska man ta ner honom? Weidman är ganska bra boxas, men hur länge vill han stå stående mot Machida som skickar sparkar från alla olika vinklar? Machida håller i 5 ronder, det har vi sett. Weidman, ja, han blir lite trött. Han har nog inte lika bra kondition som Machida. Beror på hur man ser det. Det är väldigt intressant pussel. Fråga mig, vad tror du? Kommer knät påverka Wildman någonting? Nej, det tror jag inte faktiskt. Som kaffemannen sa här. Wildman har ju otroligt bra psyke. Och, ja, han har varit borta 8 månader och opererade. Det är fit for fight. Liksom. Knät är bra. Så det är alltså absolut inga problem. Han var borta ett år inför första matchen mot Silva också. Ja. En axelskada där. Ja. Ja, men det är så här, han är borta, han har säkert tränat på liksom, gjort det han har kunnat. Och han kör biceps triceps. Ja, precis. Så han är redo för den här matchen. Det är ingen tvekan om det. Så. Wildmans största styrkor? Ja, men det måste ju vara hans brottning. Alltså, det är en kille som är, alltså, han är stabil överallt. Alltså, han har ändå, det är ingen striker från början, men han har bra striking. Han liksom kan träffa hårt, slå hårt och han har bra brottning, men till skillnad från andra bra brottare som kommer från collegebrottningen så har han väldigt bra lås också. Han kan verkligen sätta väldigt grymma lås och submissions. Så att det är en kille som har de här finishing-egenskaperna. Och som du säger, Lyoto Machida är svår att få ner. Men får han ner honom så får Machida vara rädd om sin nacke. Vad säger du om Lyoto då? Vad är hans styrkor? Lyotos styrka har ju varit rörelsen, alltså hans rörlighet. Han har varit fantastiskt fotarbete, blir ju knappt träffad och ja, in och ut. Och det är ju strikingen som Lyoto har haft sina framgångar i UFC och det är likadant här. Han ska ju hålla den här matchen stående, röra sig på utsidan och sätta in kombinationerna därefter. Men alltså det man inte, alltså Machida är också ett fruktansvärt bra nedtagningsförsvar. Han blir nästan aldrig nedtagen på grund av att han rör sig mycket då. Men sen har ju Machida har ju tagit ner alla nästan. När han vill ta ner dem så tar han ner dem. Och hans markgame tycker jag är otroligt underskattat. Alltså, det lilla han spenderar på marken så är han fruktansvärt bra. Så ja,
Vad ska Machida göra för att vinna då? Nej, Machida ska göra det han gör. Han ska röra på sig. Gör det jobbigt för Weidman. In och ut. Träffa han. Jag skulle vilja gärna säga att han tar ner Weidman också. Det vore intressant att se Weidman på rygg, hur det kommer gå. Stor skillnad är ju snabbheten här. Alltså, Weidman är inte en snabb mellanviktare. Han tillhör inte någon av de snabbaste. Och Machida vet vi är kvick och rörlig. Så att, där har vi en stor skillnad där mellan de två. Vad tar Machida med sig in som inte Silva hade? Men han tar med sig kanske en starkare haka, dels lite piggare och fräschare kropp, och sen så är det ju visst, det är skillnad i deras fightingstil och sådär. Han är mycket, mycket bättre nedtagningsförsvar, som Magnus sa, än Silva hade. Så att, det är olika fighters, väldigt olika skulle jag säga. Förhoppningsvis en respekt, att han tar med sig en respekt för Weidman som motståndare, det är också... Alltså, det är det som är jätteskillnad. Ja. Det är en som Silva gör skulle aldrig låta Machida göra mot någon. Nej. Han skulle aldrig släppa händerna och stå så här framför. Går han på andra sidan buren kanske. Nej, det är en tuff match där. Jag tror det låter ta det. Ja, men kan du sluta vänta? Jag vill bara vara först. Vi tar det då. Mange, vem vinner? Nej, det återvinner jag här. Jag tror Weidman tar det ändå. Tror du? Du kommer ha två fel på det här galan. Eller på alla gånger. Weidman. Tror du också det? Varför då? I'm sticking with Mange. Yeah, boom! Alltså jag shout out! Jag tror Lyoto faktiskt kommer faktiskt träffa honom i fjärde, femte ronden. Jag tror det är det mästerskapsronderna som kommer avgöra för Mattias fördel. För den som inte är peppad så rekommenderar jag att gå in och kolla på den här trailern, till den korta, korta trailern till den här galan. Alltså den är liksom, det är kanske ett av de bästa som UFC har gjort. Den är verkligen grym. Så gå in och se på den om ni inte är... Ja, liksom peppade. Om ni är peppade. Då kan ni ändå gå in och se på den, så kommer ni vara övertaggade. Okay. Som helst. Jag gillar den här matchen alltså. Machida, the dragon is back tyvärr. Eller tyvärr. Eller för alla Weidman-fan. Men... Kvällens co-main även det. En titelmatch. Ronda Rousey ska ta sig an Alexis Davis. Nadim. Mm. Den judokan då, OS... bronsmedaljören då i judo, Ronda Rousey, den obesegrade, 9-0 i rekord då, 27 år gammal, och har ju då krossat allt motstånd, senast i form av en TKO-vinst av Sarah McMahon. Hon möter ju då nummer ett contender då, Alexis Davis, 16-5 i rekord, 29 år gammal, har 5 raka segrar, varav 3 i UFC, och den senaste en vinst mot Jessica Ai. Mange, hur bra är Rousey? Ja, men hon är bra. Nej, hon har ett bra armbar liksom. Alltså på riktigt, men jag ska vara helt ärlig. Hennes... Det är så kul, varje gång man pratar om det här så man skit någon gång. Nej, men hennes stående är ju fruktansvärt. Alltså det är ju skitdåligt. Alltså på riktigt, det håller ju amatör-MMA-nivå klass. Eller inte shootfighting-nivå. Och sen hennes nedtagning är jag inte särskilt imponerad av. Hon använder ofta ett höftkast som... Jag tycker de flesta borde kunna försvara över det här laget. Det är inte så att hon sätter upp det på något sätt och kommer i fart. Utan hon går in och så börjar hon dra. Men det är som jag sagt förut, hon är fysiskt starkare än många av dem hon möter. Hon har ju tränat judo sedan hon var liten. Så de andra har inte hållit på med kampsport så länge. Så hon är fysiskt starkare. Och så har hon en fruktansvärt bra bättre armbar. Bättre atlet. Ja, bättre atlet och har bra armbar. Nej, men det är alltså det här viktklassen... Jag ser ingen som kan ta Ronda Rousey, bortsett från hennes förra motståndare Sarah McMahon, som liknande det jag tycker, den matchen avslutades för tidigt bland annat. McMahon i den matchen såg väldigt, det såg bra ut första ronden och fick in bra träffar, men hon har grundträningen sedan hon var 9 år, och det har inte de andra tjejerna. Hon har inte fött någon unge heller, så att jag menar, hon har alla attribut, och jag tror ingen i den här viktklassen kommer kunna ta henne tyvärr. Det är, som jag ser det nu, det är den sporten är så pass outvecklad. Det är som när Royce Gracie klev in i och kunde jiu-jitsu medan alla andra, ingen visste det. Det är samma sak här. Åh fan, måste man vara stark för att fighta? Ja, det måste man. Måste man ha grundträning? Ja, det måste man. Så det är därför att hon är så många hästlängder framför alla andra fighters. Så att det börjar bli så jävla tråkigt att kolla på henne fightas. Nadim, vad är Alexis styrkor? Ja, det är det som är lite tråkigt, för Alexis Davis styrkor är just i grapplingen, men de är nog inte tillräckligt bra för att matcha Ronda Rousey. Hon är ju väldigt allround, Alexis Davis, som behärskar i stort sett allt, men ska man lyfta fram någonting så är det ju faktiskt hennes grappling, hennes markgame som är väldigt bra, och
mot Ronda Rousey så kommer inte det betyda så mycket. Sen vet jag inte om jag håller med. Jag tycker ändå man ser en utveckling på Ronda Rousey stående från hennes första match. Ja, det gör man ju. Det har sen att hon inte har blivit. Från Pisty Craps går, är ju inte stort avstånd. Jag tycker det går ganska snabbt ändå. Ja. Mellan camps så kan man redan se att hon lägger till nya tekniker och praktiserar dem. Men sen är det klart att det börjar ju från en väldigt basic nivå. Ja, men tycker hon visar utveckling varje gång. Och det tycker jag alltid är lika kul att se. När man ser atleter eller UFC fighters ta nästa nivå och nästa steg hela tiden i deras prestationer. Mm. Vad ska Davis göra för att vinna? Väldigt svårt. Alltså, det är ju att utnyttja sin brottning och försvara armbaren. Och kanske ta Ronda Rousey in i tredje, fjärde och femte ronden och kolla om kondisen håller. Jag har svårt att se hur hon ska vinna den här matchen. Hon är väldigt grå. Hon är inte så hon har inte så mycket finishing egenskaper som några andra som Cap Swanson som gick igenom tidigare. Jag ser verkligen inte hur hon ska vinna den här matchen. Det är väldigt svårt. Alltså, det är hon ska brotta sig igenom hela matchen. Men jag håller stående. Mm. Ja, men alltså det är det hon ska göra för Ronda Rousey. Det finns två typer av fighters som kan slå Ronda Rousey. Ett, en Sarah McMahon som kan hålla ner henne i fem ronder. Och trötta ut Ronda Rousey, vilket jag inte ser skända. Eller så får du en tjej som kan motstå nedtagningar och som kan träffa hårt, ha bra händer. Alternativt är Holly Holm, som förhoppningsvis kommer över nu. Och kan hålla det av på distans, sparka, boxas och undvika nedtagningar. För att annars kan man inte vinna över Ronda Rousey. Alltså jag tycker så roligt, som har mött Ronda Rousey, som du säger, man måste försvara nedtagningar om man inte då har en jättefantastisk jutsu eller något. Men många av dem, det blir ändå så här. Och det är inte att Ronda Rousey gör fantastiskt bra och stänger distansen. Det är ingen som börjar cirkla, träffa jabb, cirkla, sparka, flytta. Just det jag tror Holly Holm är bättre på. Hon, ja, det tror jag också. Hon använder sig räckvidd. Hon är en proffsboxare back in the days liksom. Och jag tror att hon kommer vara hennes största test. Mm. Jag fattar inte varför flintskallen inte tar över henne än. Alltså fan, hosta upp lite deg liksom. Men han vill ju inte att Ronda Rousey ska förlora heller. Det vet man här. Men om vi håller oss till den här matchen nu. Alla vet vad att vi vill se ett annat motstånd. Vad ska Ronda Rousey egentligen göra för att vinna, Mange? Ja, hon ska då kasta. Och dra ett armbar. Det tror jag hon kommer göra också. Ja, bra. Sista triangel, frågan. Vem vinner? Ronda. Rundi. Ja, kolla. Där var ni alla överens. Mm. Det var liksom inga direkta frågetecken. Gala nummer 4. TAF 19 finale. Alltså. Oh. Där vi det är dagen efter. Den äger rum i Las Vegas. Där kommer vi se Frankie Edgar mot BJ Penn nummer 3. Stats. Ja, tungt. BJ Penn, legendaren från Hawaii. Lite av en personlig favorit faktiskt. Är det ju snabbaste killen för att få ett svart bälte då. Också haft titeln i två olika viktklasser, både i lättvikt och vältevikt. Kommer ju tillbaka här efter sitt uppehåll då, där han sa att han skulle sluta. Och ja, gick ju sist mot Rory McDonald som inte var någon lyckad insats. Nu kommer han tillbaka då, två viktklasser lägre, och tar sig an Frankie Edgar då för tredje gången. Frankie Edgar som tog titeln av BJ Penn i lättvikt kommer in på 16-4-1 då, och har gjort den här flytten ner till fjädervikt, där han först förlorade mot José Aldo, men nu är tillbaka i vinstkolumnen efter sin vinst mot Charles Oliveira. Och de här två har ju varit coacher då på nuvarande The Ultimate Fighter och kommer fightas på finalen. Mm. Mange, vad säger du om den här matchen? Nummer 3. Spännande. Det skulle jag väl inte säga. Spännande är väl, alltså det är inte jättespännande, men ja, alltså BD är ju sagt också, har ju varit, kanske man säger, en personlig favorit liksom. Jag alltid gillar BD, han är en fantastisk fighter, så det är kul att se, men det är alltid så här, varje gång BJ går och så ser man den där countdown och han bara, jag är i bästa formen någonsin. Man bara, kanske den här gången. Sen står den där i andra ronden och han bara, fan inte den här gången igen. Och det är väl, jag är rädd för det. Du är på den. Varje gång också. Och det är det jag är lite rädd för igen. Frankie är så här, otroligt fotarbete, otrolig speed, bra boxning. Och ja, vi har ju sett deras tidigare matcher och man är ju rädd att det ska bli så igen, att BJ ska ligga och vänta och så vara för långsam. Men
Ja, jag vill att han ska jobba på sin brottning. Det har jag alltid sagt. Han är så fruktansvärt bra. Men det är konditionskrävande. Ja, jag vet. Men han har, nu har han haft ett skitbra camp. Han, ja, han är bättre form än någonsin. Ja, men fjädervikten, det är ju en grej liksom. För att när han sa att ja, men jag vill gå upp i vältevikt och fighta, mm, då förstod man ju. Ja, men han vill inte banta. Han vill inte liksom äta rätt och sådär. Men nu är det ju fjädervikt. Mm. Och då måste han ju sköta kosten, sköta träningen. Så att man hoppas ju någonstans att just det klivet ner gör att han är i toppform, eller i någorlunda toppform. Men alltså, om man tänker efter, alltså, han mötte Rory McDonald som lätt skulle kunna vara mellanviktare i sin senaste match, och nu möter han Frank Edgar, så storleksskillnaden på de två, så det är, det är nästan vet, en rumble när han mötte och sen gick upp och körde tungvikt, alltså, det är skillnad, och det är, jag älskar BJ fortfarande, alltså, han är skön personlighet, skön fighter, bra skills, han har liksom allt som jag gillar liksom, och jag är jätte, alltså, ser fram emot den här matchen som fan. Jag vill att han ska vinna liksom, och visa liksom, BJ, ja, is det, back, och men slicka blodet från sina handskar liksom. Det är det jag vill se. Jag fattar faktiskt inte mer på den här matchen. om jag ska vara helt ärlig, hur i helvete kan Frank Edgar gå med på det här? Han är 32 pannor, klockan tickar. Han är den enda i UFC som har gett José Aldo en riktig match. Det var ju 48-47, va? Om jag inte missminner mig, Nadim. Han slår Charles Oliveira, och nu har han varit borta i typ 6-7 månader för det här tufft. Och oj, om han då mot förmodan, om han då vinner över Beachman, vad händer då? Han måste antingen får han jävligt mycket krut för att möta BJ Penn igen, för att rent karriärsmässigt så tycker jag inte det här var den smartaste han kunde göra. Men inte PR-mässigt att vara med i TAF? Nej, men vad fan, men Frank Edgar, alltså det är klart det är PR-mässigt, men jag hade gärna vilja se han hade kunnat få en titelmatch för mig nu om han hade fått gå en eller två matcher till under den här tiden han varit borta. För att jag hade gärna vilja se han möta Aldo igen. För att han gjorde en fantastisk match mot Aldo. PR man får från matcherna tror jag är större än att vara med i TAF. Alltså, Roy Nelson var TAF coach. Shane Carvin liksom gav det så mycket. Alltså att vara coach i TAF, jag tror inte det ger sig. Och det här var ju den sämsta säsongen någonsin. Ja, och det är inte så mycket tittare som det var på Spike heller, som det var förr i tiden. Det är lägre tittare. Alltså, ja, men jag mycket lägre tittare. De är inne i ganska många säsonger. Så ja. Jag hoppas att han får sjukt mycket deg. För att jag ser annars ingen annan anledning till varför han har redan slått BJ två gånger. Ganska övertygande båda två gånger skulle jag vilja säga. Nej. Jo, lugn. Om inte du hade jobbat på Expressen så hade du inte vetat vad du gör här. För att MMA kan du inte. Första matchen var övertygande. Nej, lugn. Okay. Om Nadim håller med mig så är det så. Ja, jag håller med Sarp faktiskt. Ja. Nej, men första matchen var inte övertygande. Det var därför det blev rematch. Nej, men jag tycker han var övertygande båda två matcherna. Så det var inget snack om saken, och att han möter honom en tredje gång i en ny viktklass, och att han ska banta igen ännu mer. Han orkar inte till 155 pounds, han orkar till 145. Så jag måste tillägga, han är fortfarande en av mina favoriter i BJ Penn, så nu tror jag att jag bashar honom. Men jag vi ser... skulle fatta oss kort idag. Okej, grabbar, vad ska BJ göra för att vinna? Ja, det är det som är den stora frågan, för han klarade ju inte av det när han var aktiv. Så, men det han ska göra, det är ju, han ska ju träffa. Han ska ju avsluta, han ska ju gå på avslut, för han kommer inte att slå Frankie över fem ronder. Mm. Frankie, vad ska han göra? Nej, men han ska ju göra det han gör. Han ska låta fötterna gå, händerna gå, röra på sig och träffa BJ som troligtvis kommer vara lite långsammare och troligtvis lite mer stillastående. Mm. Vem vinner? Jag tror BJ tar det här. Tror du? Nej, jag tror inte det. Alltså, men jag vill det. Jag vill det, men jag tror inte det. Hjärtat säger BJ. Ja. Frankie. Okej, ja. Där har ni det. Jag hoppas verkligen. Ja, det återstår att se. Vi får beskedet i juli. Konto, 10 siffror på mitt konto. Ja. Okej, grabbar. Vi ska köra en liten säsongsredovisning av MMA-året. Det är det första halvåret av 2014. Vad ska vi säga? Har det varit bra galer och matcher? Sarp, du får börja där. Normalt inget. Sådär. Lite under medel faktiskt. Nej, jag känner att det har varit otroligt bra galer. Många bra galer. Inte så på raka, men det känns som många intressanta matcher. Och, ja, varit bra. Bra år. Ja. Ja, jag är inne på många spår lite. Känslan var ju rent generellt när de skulle öka galerna att nu sjunker kvaliteten. Men det tycker inte jag den har gjort. Jag tycker UFC ändå har kunnat leverera väldigt bra matcher. Även underkorten har bland bjudit på liksom riktiga godbitar. Och vi ser ju också att det finns ett behov av att ta in nya stjärnor, till exempel Bäckström och andra, som kommer in och fortfarande levererar och visar att de tillhör den absoluta toppen. Så att, ja, väldigt, väldigt bra galor.
Jag säger bara Lawler och Matt Brown. De två har räddat mitt år. Jag behöver inte säga något mer. Fy fan, det är 10 poäng. Bra start på året. Mm. Jag tänkte faktiskt lyfta en liten grej också för Cage Warriors som du och jag kommenterar. Mm. Mm. Att de har överraskat ganska mycket i år och levererat många och bra galor. Mm. Följer ni dem? Mm. Jag kollade de senaste två när ni har kommenterat. Mm. Bra där. Bra där. Vilket ni gör jättebra. Tack så mycket. Paul gör det bra. Jag blev utsatt. Precis. Och sen säger jag, det blir inget. Jag sitter varje helg och kollar. Shoutout. Mitt är brak höger där, shoutout Hesse Mott. Var har du någon höjdpunkt som du vill... Alltså, då väljer jag så här rent personligt. London, jag var där. Det var väldigt mycket liksom här kring Alex och att han avslutade matchen illir, att han gick match där och Mats också. Det var verkligen så här en härlig helg i London. Så att det var höjdpunkten under våren för mig. Mange? Jag säger lite det. Hesse, ja, självklart min match är väldigt kul. Men just alltså, faktiskt, vi är så jäkla bortskämda nu med så många svenskar i UFC. Det är ju fantastiskt liksom. Det är ju varje helg nästan. Mm. Nu, vad är det? Det är 4 stycken som går nu i sommar bara. Mm. Och för några år sedan var inte ens det tänkbart. Då hade vi en, ibland hade vi 2. Nu är det liksom 6-7 stycken. Det är ju fantastiskt liksom. Cool sagt, main också. Lilleplutt Sverige är represent. Mm. Jag tycker också att det har varit väldigt kul med de här Europagalorna. Berlin, London. Just att man får dem på de här bra tiderna. Man får med sig ofta lite kompisar som kanske inte kollar, stannar uppe på natten. Men de vill kolla på de här galorna. Så det har blivit ett bra tryck. Och sen med de svenska framgångarna och prestationerna. Så ja, ganska givet. Du har en poäng där med att folk kan hålla sig vakna. Mm. För Kava har en tendens att somna i folksoffer. Men nu verkar det som att han faktiskt är vaken. Behöver jag ställa frågan vad årets höjdpunkt har varit än så länge? Eller? Nej, ge oss. Det måste... det var Mange shoutout. Fan, vilken kung han är alltså. Det var höjdpunkten för mitt liv för fan än så länge. Och sen måste jag säga Niklas Bäckströms... submission. Ja, där har du det. Mm. Men shoutouten ligger typ 100% Bäckström på typ 2,5%. Så att ungefär så stor skiljer det. Men tack Mange. Bra där. Ja. Årets besvikelse, har du någon sån? Ja, alltså jag har varit lite besviken på lite Mashida mot Sassi-matchen. Jag hade hoppats på mer där, men det var liksom så här. Va? Ja, det var ganska väntat. Och sen så var jag besviken även på en svensk match faktiskt. På Super. Jag hade hoppats på att David och Bessam hade levererat krig, vilket det inte blev. Det var en ganska grå match, om man tänker tillbaka så här. Så att, det var lite av besvikelse. Annars inga så här jättestora besvikelse. Mange? Ja, jag vill inte riktigt... Nu när han sa det, svenska galor, det har varit lite besvikelse att faktiskt det har försvunnit lite tycker jag. Förut var det ju, visst nu är många UFC och så, men det måste byggas upp mer liksom. Det måste vara mer galor, mindre små galor. Som du sa, Cage Warriors har 2 i månaden liksom. Jag tycker jag är... Jag har 3 liksom, Irfa, ja. The Zone och Superior. Ja, och alla kom under samma månad nästan. Jo, men det borde liksom dundra på med lite mer små galor. Det behöver inte vara så stort utan... Mer galor, lyfta upp fler svenska fighters. För Sverigescenen, nu handlar det ju bara om UFC. För att det har växt så mycket. Det behövs lite mer. Vad händer i Sverige liksom? Vilka går matcher där? Och det, ja, det eller besvikelse. Det är väl lite mer tråkigt skulle jag säga. Kanske en åtgärd helt enkelt. Jo, att det men behövs. Lite fler galor hade varit kul. Mm. Ja, jag spinner vidare på det som jag snackade om de senaste programmen. Hela den här soppan med Chael, Vitor och Vanderlei. Alltså, ja, det är som besvikelse alltihop. Att man inte får se den här matchen, att det inte blir något på kortet. Att de håller på överhuvudtaget. Liksom. Så, dopa sig eller? Ja, dopa sig. Ja. Så att, då får jag spinna vidare på vad du har att säga då. Mycket spins nu. Nej, men jag är också inne på samma spår som Nadim. Men däremot så måste jag faktiskt säga jag är väldigt besviken i år på Dana White som inte varit innan. Det har varit för otydligt på vad som ska ske och inte ske. Jag var inne på det med Europa-turnén, vad som händer, inte en enklare riktlinjer. Sen kommer det här med att ena stunden så är han jättepositiv till TRT, andra stunden så han tar bort det. Sen när Vitor blir ertappad, han har skjutit för mycket TRT i röven. Men det var ju så här under innan och sen nu när Chaelson blir ertappad med de här. Nej, men då står han på Chaelsons sida. Det är inga klara riktlinjer på vad de vill göra. Det känns som han försöker sopa för mycket under mattan nu. Med tanke på att det var 3 av hans
fem stjärnor nu som har varit inblandade i den här soppan nu. Just nu när GSP och Anderson Silva är borta. Så jag tycker lite besvikelse på Dana White och, lite, och det här med dopingen också. Så det var ett års besvikelse för mig. Bästa matchen? Ja, men titta, jag tycker att jag har tre. Alltså, det går inte att välja. Jag har Brown mot Silva. Jag tycker den var helt underbar. Lawler mot Henrik som jag vet du diggar. Och sen tycker jag TJ-matchen mot Barao var helt fantastisk den också. Var du tvungen att börja med honom? Ja, precis. Sorry, gubbar. Ja, men jag har sju. Okej, så ska jag ta en. Ja, men det blir Robbie Lawler, tycker jag. Fantastiskt mot Johnny Hendricks. Det var liksom titelfight också. Det var det. Och som sa, Matt Brown fantastiskt, men Erik Silva var inte... Alltså, Hendricks och Lawler var ett krig. Alltså, det var en fantastisk match. Alltså, en av... Ja. Världen, bästa matchen någonsin typ. Nej, men jag håller med. Inte det mest tekniska, men ser det där hjärtat, det där kriget, det där fram och tillbaka, det var... Vad håller ni alla tre med samma match? Ja, han hade ju tre matcher, så det var lite svårt. Men... Ja, jag har ju min klar. Det är, vad heter han? Jotko mot Siddenblad. Magnussi Siddenblad. Ja, det var ju för mig favoritmatchen. Speciellt sista. Så jag tar den som årets match för mig. Bra, speciellt då börjar vi här då. Vilken fighter har gjort störst intryck i år? Jag ska faktiskt säga Robbie Lawler. Han är en fantastisk titelmatch, en fantastisk knockout mot Jake Ellenberger och redan bokad i en nummer ett contender match bara på 6 månader. Han har gjort en fantastisk halvår. Ja, men då tar jag någon annan. Alltså, nej, kör på samma. Nej, men det blir stråkigt. Robbie Lawler har varit fantastisk. Jag satt för det på honom, men Matt Brown, det intryck han gjorde just genom sitt hjärta. Alltså det är något helt enormt det han gör. Alltså den viljan, du vet, bli träffad i kroppen, gå ner på knä och komma tillbaka. Alltså det är något, det är få människor som besitter det han besitter. Det är häftigt att se. Jag skulle vilja gå in i hans hjärna och bara se vad han tänker. Jag tror det är ekare. Det finns något där. Det kanske är det han bara... Det blir bara Jag vill ju säga de här två grabbarna som de har sagt, för att vi har ju bara snackat om, men då måste jag ju säga TJ Dillashaw. Tog jag den nu? Du tror det är mitt. Ah, okej, förlåt. Nej, men alltså, själv personligen hade jag Matt Brown och Lawler, men nu har de nämnt, men det är Dillashaw mot Barao. Men jag vill inte stå här och bara tokhype på honom. Man vet aldrig vad som händer med Barao. Rematchen kommer, de kommer ju mötas igen, så att vi får se, men prestationen han hade mot Barao var ju helt fantastisk. Men jag håller de här två grabbarna högre än Dillashaw för mig. Jag antar att du håller med då? Ja, det är DJ. Ja. Vad har varit den största överraskningen, Mange? Oh, överraskningen. Nej, det var väl Dillashaw där. Ja, jag har Dillashaw. Ja, det är ingen snack. Stipe Miocic mot Maldonado. Ja, vänta. Att Maldonado kan bli knockad då. Ja. Vilken gala har varit den bästa? Vilken... Ja, men Robbie Lawler mot Henrik var en grym gala. Klippte min där. Ja. Jag kör UFC 172, Jones Teixeira. Jag gillade Rockhold submission, Benavides, den här guillotinen han tvungen att tappa med fötterna. Och, Chris Beals flygande knä, det fanns många höjdpunkter. Det var en rolig gala. Nej, jag instämmer med Nadim. Okej, snyggaste knockouten? Dong Yong Kim mot John Hathaway. Det finns inget annat. Alltså, den var brutal. Jag satt och kollade på den igår när vi fick frågorna. Då. Ja, det är läskigt. Jag antar att många håller med dig. Ja, jag hade också. Den är fantastisk. Vilken knock liksom. Ja, men då tar jag Chris Bill som du nämnde. Ja, men vad fan cool. det var det enda som jag följde. Patrick Williams, den första matchen på den. Jag tror att den gick på Fight Pass liksom. Ja, det var gratis. Den satt så bra. Ja, det var så snyggt. Det var så snyggt. Du får bra hälsa. Då får du börja för submission då. Ja, det måste... Ja, men nu har jag ju sagt det här. Jag tycker ju Rockholds submission var helt fantastisk. Så att, det är ju så många subbar i år. Ja, inte så bra. Det är faktiskt sjunkit, tror jag. Men jag tycker Rockholds submission var fantastisk. Jag tycker Bäckströms då. Ja, men jag kan ju inte hålla. Jag har ju Åsa. Då ser det bladish i. Ja, eller hur? Magnus ser den bladish i, skulle du ha sagt. Hur tänkte du? Nej, men alltså, det var ju inte så snygg, va? Det var ju så det snyggaste. Bästa shoutout. Har du någon? Nej, men jag håller med dig där. Det är Bäckström. Det är liksom, dels att det är en så cool teknik som man inte ser
på man brukar ju se Rockhold så ofta, eller? Nej, det håller jag med om. Men han är ändå debutant, kommer in på 2 veckor, sen ersättare. Mm. Tom Ninnimäck, ingen duvunge, ingen man avslutar. Och han gör ju liksom, ja, utan att blinka. Så att Niklas Bäckström, årets submission. Jag tar också Bäckström. Mm. Ja, jag har skrivit Bäckström. Ja, alla kopierar mig. Här säger jag en. Illich är riktigt, den är värd en shoutout. Mm. Då ska vi se. Bästa fighten? Fightern eller bästa fighten? Jag tar Robbie Lawler då. Person. Robbie Lawler. Mm. Fantastiskt. Jag har BJP. I år? För i år. Uppladdningen liksom. Okay. Ja, han har inte kommit igång. Jag håller med Robbie Lawler. Det är Robbie Lawler som... Det är Robban. Robbie Lawler där också. Okej, 2 till då. Säsongens kanon. Alltså jag tänkte, det är liksom den här svensk stormen. Alltså vi har en förlust bland svenskarna i UFC, men 2 förlåt, Hamid också. Men alltså de har varit där och de har nosat och de har underhållit och de har liksom visat att Sverige är i UFC för att stanna. Och det är inte bara liksom så här, och sen kommer de åka ut allihopa snart, utan de är där och stanna. De är där för att stanna. Många. Ja, jag tycker svenskarna. Mm. Bra. Jag håller med. Och kul också, alltså Alex i all ära, men det är kul att det kommer namn bakom så att det inte bara blir liksom en Alex-våg utan att det är en riktig MMA-våg som vi rider. Mm. Och, ja, jättekul. Behöver jag säga min? Ja. Shoutout! Boom! Jag kan svara den på alla frågor. Till kanonen då? Nej, förlåt, kalkonen. Det var ju att han inte hade en bild på mig när det var shoutouten. Nej, men... Kalkonerna, vad fan, vi har ju nämnt det, eller inte dopinghärvan och allt det där i min värld. Jag tror fortfarande inne lite att det är 50% av fightersen som dopar sig på ett eller annat sätt. Men om det är Snickers de dopar sig på eller om det är Testo de dopar sig på, jag har ingen aning vad de gör. Men dopinghärvan tycker jag har varit kalkonen. Nej, jag håller med. Alltså allt från GSPs kommentarer till liksom de här poppade fightersna och... Det är så tråkigt för det svartmålar sporten och det ställer stora frågetecken till liksom historien av de här fightersna. Så ja, det är jättetråkigt att MMA ska behöva associeras med det. Ja, jag håller lite med faktiskt. Jag tycker att det har varit fruktansvärt tråkigt att se. Och, som sagt, det blev väldigt stort frågetecken för många. Mm. Och sen att det blir lite att ja, men som han är avstängd av samboförbundet men får tävla i UFC. Alltså... Att det ska ju vara en seriös idrott liksom. Då måste ju avstängningen liksom vara hårda. Doping får inte förekomma. För det gynnar ju inte sporten. Nej. Jag förstår inte. Det ska vara hårt liksom. En tråkig sak bara var inför den här galan var ju att all snack om för den här galan var ju om Chael Sonnen och Vandele och Vitor. Det var ingen snack om Dimitris Johnson eller Bagwatinov eller Rory. Alltså det var väldigt lite frågor om det. Det var bara doping chase. Alltså det tar ju så mycket tid från själva sporten. Så att du måste ut med det. Och blir du ertappad, då är det 2 års avstängning. Lätt. Det håller jag med om. För att ett år inom fotboll, visst. Det, ett år inom fotboll är mer inom ett år inom MMA. Ja. Så att det måste vara hårdare och längre straff. Mm. Faktiskt. Men jag har en annan kalkon. Oj. Den går till den där killen. Ja. Några avsnitt sen så föreslog jag att Brown, som vann över Silva, skulle... Ja. Jag sa då frågade du, vem kommer han möta? Då sa han kommer möta vinnaren mellan Ellenberger och Lalo. Han är långsint. Men det var inte så att du bara sa så här, nej, du har fel. Utan han drog världens... Jag hade fått smaka på det. Världens sågning fick jag. Det var typ så här, vad gör du på Expressen? Ja. Bla, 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 bla. Jag håller fortfarande med. Den matchen jag skulle ske. Han frågade, vad händer? Och då svarade jag, och det blev så. Åh, jävlar. Den här satt djupt. Den här satt djupt. Jag har tänkt på länge. Och nu, dagens höjdpunkt. Daniel. Langa det. Där är det. Da och njet. Okej, då börjar vi. Ta det different nu som man inte tror. Da och njet. Nummer 1. Är DJ den mest överlägsna mästaren? Da. Da. Njet. Ronda. Fan, du var ju smart. Tack för att du sa det. Jag säger njet då. Bra jobbat. Okej, bra. Da och njet. Nummer 2. Du får inte säga. Kommer ni sakna Chael Sonnen? Da. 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 Nummer 3. Vill ni se Nick Diaz mot Anderson Silva? Da. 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 Du föll för grupptryck. Okej. Nummer 4. Var det rätt av UFC
att sparka Jason High för att han knuffade domaren. Nya tonen. Njet. Da. Njet. Jag försöker ge sig lite skön inlevelse. Ja, jag gillar det. Jag går in totalt. Med gamla gangsters som gillar fight. Nummer 5. Tror ni att andra halvan av 2014 kommer vara bättre än den första halvan sett utifrån MMA-ögon? Da. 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 Svensk bälte. Ja, Alex precis. Jones. Ja. Please. Sverigegalan. Boom. Där har ni det, hörni. Det här var sista avsnittet för denna säsong. Vi kommer självklart att komma tillbaka efter sommaren. För ett exaktare datum, gå in på Kimura, sitt och klicka refresh, refresh, refresh hela tiden tills den informationen kommer upp. Vi önskar er en jättetrevlig sommar. På Levaje, boom, Sarp, Magnus Jukin Senenblad, Nadim Karlman, boom, Hesse och Bokhaus, det är Coffee Man, Mockamannen, Hesse. Vi ses efter sommaren. Ut och sola, sluta spela World of Warcraft, hej. Hey, hey, full of work. Unibet, det enda spelbolag som tar med sport på allvar.